ganska sent, men jag har lagt pengar och handlingslista i hallen. Idag vänder vi upp på nya målvakt. Men Danmark då? Och mamma, skulle du prata med hon? Är det en del saker mellan mamma och mig som vi måste klara ut? Jag är ledsen nu för det. Eskil! Där är hon. Trinidad. Hon brukar vara på skolan och ge godis åt smågrinen. Sen tar hon med sig hem och kokar hon. Kolen har ju minst 40 fot. 42? Ska du ge dig av? Trinidad hade tänkt. Vad vill du? Jag vill följa med! Hon skulle kunna lyfta mig till Danmark.